Det är dags, hörni. Det är dags. Det är dags att reagera på våran absoluta favorit-youtuber Pontus Rasmusson igen. Men jag har ju lite tråkiga nyheter också, för att det är nämligen så att Pontus ska sluta med YouTube. Och varför är det tråkiga nyheter, kanske ni undrar? Jo, för att jag får slut på content. I alla fall, innan vi går in på det så vill jag bara visa er hans videohälsning, för att ni tjottar fan hål i huvudet på mig. Alltså varannan kommentar ser ut så här: Pontus videohälsning! Pontus videohälsning! Alltså den kommer nu, okej? Okay? Kolla nu. Tjena Taser och alla ni som tittar på den här YouTube-videon, hoppas ni mår super, super bra. Jag mår inte bra, jag vill dö. Jag är just nu mitt uppe i en filminspelning, för som ni kan se så står jag utanför min nya biograf och vi håller på att göra en ny sjuk video i den som snart kommer på kanalen. Eller så kanske den redan är ute på min kanal. Jag vet inte. Hur som helst, Taser hörde av sig, han ville ha en videohälsning och självklart fixar jag det till dig. Dock så vill du inte ha en födelsedagshälsning, för det är oftast det jag brukar göra, utan du vill ha ett intro till din kanal. Så jag antar att alla ni som tittar på den här hälsningen nu, ni har precis klickat er in på en av Tasers nya videor. Därför så vill jag önska er en riktigt, riktigt bra dag eller kväll om ni ser den på kvällen. Och just det, jag fick höra från Taser, för han berättade för mig att precis som på min kanal, om ni gillar och prenumererar så kommer ni få 10 års tur. Så gör det om ni inte redan har gjort det. Exakt, bam, ni hörde honom. Gör det om ni redan inte har gjort det. Tryck på den där feta röda knappen och like-knappen för 10 års tur. By the way, jag kommer testa svära lite mindre i den här videon, för att alla mina andra videos blir typ gulmarkerade och jag vill verkligen tjäna pengar på det jag gör, för att alltså jag sitter så här och pumpar ut såna här videos dagligen som är så här bra redigerade, så jag förtjänar att få någonting. No, I don't think so. Jag kommer reagera på en av hans videos snart, men vi börjar med att kolla på hans Instagram, för där har han lagt ut väldigt mycket. By the way, följ mig på Instagram. Okej, så här har vi ett av hans inlägg. Och ja, det är precis vad ni tänker er. Pontus Rasmusson har gift sig. Och han har gift sig med... Han har gift sig med en docka. Ja, precis. Han har gift sig med en f***ing docka. Jag är ganska avundsjuk, jag ska inte ljuga. I alla fall, vi får se om det blir något bröllop. Jag går gärna och hänger med själv. I alla fall, vi kan ta och kolla på videon där han säger att han ska sluta med YouTube. Guys, efter att ha funderat ett tag har jag kommit fram till att sluta med YouTube. Och börja jobba på McDonald's istället. Det är ett svårt beslut, men det är någonting som jag har tvingats till att göra. Efter typ 2 dagar kom han ut på YouTube och säger att den videon är fake. Och det är den videon vi ska reagera på idag. Hämta popcorn och Pepsi Max, för nu kör vi. Okej, så i videon finns det 3 knappar. Och om man trycker på fel knapp som låter, så får man snurra något hemligt straffhjul. Jag vet inte, ni får se. Om man inte klarar eller vill göra något av dessa straff, då är man ute ur denna utmaning. Okej Pontus, lycka till med det där. Alltså jag går och vattnar fiskarna. Vattna fiskarna? Hur, alltså du har väl ändå dina fiskar i vatten, eller vad? Den som klarar sig längst i denna challenge och får minst straff får ett hemligt pris. Kolla till slutet för att se vad det är. Nej tack, jag vill behålla några hjärnceller. Men precis innan vi börjar challengen kommer jag snurra hjulet för er. Vad kommer det landa på? Vad kommer det stå? Flickor och pojkar, håll i er! Nu kör vi! Gilla! Exakt, guys, gå ner på min video och gilla den, guys. Och en till snur nu för er! Nu kör vi! Vad kan det bli? Ser ni vad det står på hjulet? Nej, dina följare är 4 och går förmodligen i dagis, så de kan inte läsa än, så läs högt. Prenumerera! På min kanal! Du får blanda då. Okej, då blandar jag. Är du klar? Okej, nu är jag klar. Okej, jag väljer... Nej, jag bara kör. Första omgången, och det blev ett kryss. Jag hoppas också att det blir kryss första omgången. Ah. Det är dags att snurra hjulet första omgången, så kör vi. Oh my god. Knäckebröd på skalle! Eller men det låter ju inte så svårt. Det är bara knäckebröd. Are you sure about that? Du måste knäcka en hel kartong med knäckebröd. Precis där, ni hörde rätt. Han måste knäcka en hel kartong. En hel kartong, guys! Va? Du skojar med mig! Hur många är det i den där lådan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Det är 40 stycken knäckebröd här. 40 stycken sådana här ska jag knäcka mitt. Okej, förlåt, jag har gjort narr av hans dialekt lite för mycket, men...
40 knäckebröd. Nice. 40 knäckebröd i en kartong. Kartong! Nej, du skojar väl? Det räcker väl med en? Snälla säg att det räcker med en. Nej, hela kartongen. Okej, jag antar det bara att köra. Team Pontus, nu gör vi det här. 3, 2, 1. Ah, det där gjorde faktiskt ont. Han bara langen rakt i väggen. What the fuck. Man kan inte vara jättebra på att kasta om man missar sitt eget huvud med ett sånt där stort knäckebröd. Alltså vad, nej jag... Jaha, så nu vet jag varför Pontus tänker som han gör. Han smäller knäckebröd i huvudet och får hjärnskador. Han knäcker en hel kartong med 40 knäckebröd varje dag, jag lovar. Abba, nu är det din tur. Pontus, kan jag inte få slippa? Du får 1000 kronor om jag inte behöver göra den här challengen. Nej, stackars Patrik. Nej, jag menar stackars Patrik. Alltså kolla på honom, han ser så jävla oskyldig ut. Han vill inte vara med, Pontus. Snälla, jag ger dig 1000 kronor. Så där lät det när någon pistol hotade. Det är bara att köra din omgång. Och jag får blanda. Du kollar inte, va? Nej, jag kollar inte. Okej, men hur ska han kolla? Även om han har ögonen öppna så ser han ju inte. Blanda bra nu, mamma. Det är 3 f***ing knappar och Patrik ser inte ens. Hur ska hon blanda bra? Kom igen. Carina valde den i mitten. Jag tror faktiskt jag väljer samma. 3, 2, 1. Nej. Nice skådespel. Bra skådespel. 3, 2, 1. Nej. Okej, pappa. Snurra hjulet. Vad kan det bli? Vad kan det bli? Oh, vad kan det bli? Vad kan det bli? Guys, det blev en kartong med knäckebröd. Nej, tårta i ansiktet. Här har vi tårtan. Jävlar, Patrik får smaka på tårtan. Oh my god, en fin jordgubbstårta. Jag är inte redo. Tjej, jag har aldrig märkt det innan. Men kolla på grabbens tänder. 3, 2, 1. Men jag ser ingenting! Patrik, jag vet inte om du märker, men dina ögon är stängda. Om du testar öppna dina ögon så kanske... Men jag ser ingenting! Nej, men vi hoppar till den biten där Pontus säger att han ska sluta med YouTube, fast det inte är sant. För annars kommer videon bli alldeles för lång. För att just nu är det 6 på morgonen när jag spelar in det här. Alltså jag är legit vaken 6 bara för att pumpa ut content till er. I alla fall, vi hoppar fram till den biten. 3, 2, 1. Okej, då kör vi! Let's go! Va? Sanning eller konsekvens? Jag kör konsekvens. Du måste göra en Instagram-story där du säger att du slutar med YouTube. Alla mina fans på Instagram kommer ju faktiskt tro att jag lämnar YouTube. Och då kommer de att bli ledsna. Pontus, jag är ledsen att säga det, men alla kommer att bli glada. Oh my god, Carina, vilken legend. Jag och Carina borde göra en video tillsammans där vi roastar Pontus. Ifall Carina ser det här, Carina, jag och du, vi gör en video tillsammans där vi roastar din son. Det blir skitbra. Men i alla fall, tillbaks till det jag pratade om. Varför jag tror att Pontus gjorde det här var för att... Ja, Morgs. Morgs la upp en video på YouTube där han sa att han skulle sluta med YouTube. Men till skillnad från Pontus video så var det sant. Morgs ska alltså sluta med YouTube, vilket betyder att Pontus inte kan ta hans korkade videoidé längre. Eller han kan ju det, men när han väl har tagit alla så finns det inga kvar, så... I alla fall, vi får se hur det går med Pontus karriär och med Morgs karriär efter han slutar göra sina cringiga videos. Jag vet inte. Men i alla fall, gilla och prenumerera ifall ni vill se mer av sånt här content. För jag pumpar ut sånt här content varje dag i typ 2-3 dagar till. Så en like och en prenumerant hade varit väldigt uppskattat. By the way, få mig upp till 100 000 prenumeranter innan Anja sjunker nedanför 95 000. Jag tror att det blir svårt, men vi kan försöka. Just det, Discord server. En ny Discord server. Jag har gjort en ny Discord server. Joina den. Det är en av Sveriges mest aktiva just nu, skulle jag säga. Alltså, det sitter alltid typ minst 15 personer i voice chats och 30 personer aktiva i chatten, så joina den. Jag kommer vara aktiv där, ni kanske också är aktiva där, jag vet inte. Gjorde ni Twitter också, finns här på skärmen. Och viktigast av allt, använd den här profilbilden som kommer upp på skärmen nu. Gå med i Cute Putin Gang, okej? Okay? Gör det. Vi ska ta över hela svenska YouTube. Skriv okej på alla videos ni ser, inte bara mina, okej? Okay? Om jag inte når 7000 följare på min Instagram inom en halvtimme så... följ mig på...